Tjena, nu ska jag visa hur man fixar det här lilla gasolköket. Då börjar man med att vända på den här plattan, kastrullhållaren, så den ligger rätt. Så. Så blir det lite stöd för kastrullen där. Sen måste man aktivera gasflaskan. Och då gör man genom att trycka ner den här pedalen på on. Och sen tar man vredet tills det säger klick. Ganska så enkelt. Vill man dra ner, det tänds automatiskt alltså. Vill man då dra ner temperaturen så vrider man den bara mot min. Och så. Och stänger av den på off. Och ska man inte använda mer idag, då kan man lika bara lyfta upp den här spaken och ta bort den här gasflaskan också. Byta gasflaska, gör enkelt. Den ligger där. Då tar man bara bort, lyfter på den lilla flärpen där. Ta bort gasflaskan med andra handen, men det har jag inte nu. Och ta fram en ny blå gasflaska från garderoben i hallen. Vrider bort den röda proppen på den som ser ut så där. Och lägger den med det här inchacket uppåt så här. Så att den här flärpen passar. Och sen när man trycker på den där så åker gasflaskan in i apparaten. Kanoners makaroners.